Idag så är det torsdag och idag efter jobbet så ska jag hem till pappa och göra pepparkakshus. Så det ska bli jättekul. Face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smoke is in the back. Så har de kommit upp så att nu är det morgon så nu ska jag ta på mig och äta frukost. Nu så har vi ätit och fixat håret. Och alltså, idag så får jag ha julkläder på. För idag ska jag vara, alltså typ, TV ska komma och filma mig. För jag ska vara någonting med SVT Halland. Och jag ska typ göra någon adventshälsning och jag vet inte riktigt allt. Men nu så packar väskan och sånt för nu kommer snart taxi. Så vi ses igen på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och vad skulle jag göra idag? Du tänkte inte, du skulle fråga efter vi hade pratat om det. Du bara, nej, kör på direkt. Ja. Hur gör man med oss här då? Nu har vi varit ute och promenerat, vi har läst en iPad. Ska du få välja om du vill få ut och träna till halv. Halmstad. Du vet att vi går en promenad. Mm. Eller om du vill redigera. Och sen så tar tränarna. Och så ska vi äta tacos, toa och så rast. Och sen så kommer det bli taxi. TikTok. Ja. Yay. Mm. Nu är vi. Så, så jag får välja med att gå träning ut. Eller redigering. Vad ska vi gå då? Då går vi som vi brukar göra. Att vi går ner. Och så, alltså till hamnen, hela den jättelånga. Till hamnen? Nej, inte till hamnen. Inte den långa? Nej, utan vi går den som vi brukade springa, tänker jag. Nu har vi gått igenom mitt schema och vi ska ut igen. Fast, kan jag ha med kameran ut? Vi ska ut och gå så vi ses igen när jag har kommit in liksom. Så har vi kommit in igen efter vi har varit ute och... Det var så mysigt att gå ut och det regnade lite, så att det tyckte jag var bra. Men nu ska vi redigera lite, eller jag redigerade igår, jag ska bara visa Louise det jag har redigerat typ. Vad gör du? Nej, jag fryser inte. Så. Nu så ska vi äta och det blir tacos! Och sen så... Skulle vi mysa lite i puffen efter maten och sen ska jag hem alla. Mm. För jag åker hem tidigare idag bara för att jag skulle prata med TV:n. Nu så har vi ätit och nu så är det rast och vi ska typ mysa i puffen och läsa en bok. Ja. Nu så ska jag snart åka hem till pappa. Så ni får ner i väskan så ses vi igen när jag är hemma. Nu så har jag kommit hem till pappa. Och nu så håller jag på och ta fram godiset jag ska ha på pepparkakshusen. Och jag ska ha lite såna här mini marshmallows, tomtar, granar, sen alltså såna här ärtor, alltså jag vet inte om jag kan visa. Oj. Det är väldigt dåligt. Alltså det är mycket sol här just nu känner jag. Men typ sådana här ärtor kallar jag dem. Och sen knappar. Det är det jag kommer ha på huset. Och sen eftersom... Alltså... SVT Halland ringde mig. Och frågade om jag ville göra en adventshälsning. På typ TV. Och så fick jag typ... Att det hade varit... Förra året var det andra typ kändisar. Jag tycker inte jag känner, men det tycker visst de eller någonting. Men som hade gjort detta, så detta året skulle det vara nya kändisar. Och då så frågade de mig. Så jag ska tända första ljuset så vi pappa har tagit fram den här. Sen köpte vi också såna här
Ja, men det är lite snöflingor och lite, ja, lite fint. Det ska jag också ha på huset. Ja, jag tror pappa sa att jag skulle sätta igång nu lite innan så att man liksom gör lite när de kommer. För jag ska göra en adventshälsning då, så ska jag ju greja med någonting samtidigt. Så då kan jag ge pepparkakor. Hej allihopa! Jag hoppas verkligen att ni har en bra första advent. Och jag vill bara skicka er en hälsning så här i första advent. Och just nu står jag och gör pepparkakshus. Nu så är jag äntligen färdig med pepparkakshusen. Och ja, jag gjorde några stycken. Där är två småhus, ett typ stall och en kyrka. Ni kan få se. Så ja, nu är jag färdig i alla fall. Så nu ska bara pappa sätta ihop husen. Men ja, nu vet jag inte vad jag ska göra riktigt. Ja, jag har satt mig i lekrummet nu. Ja, vänta, jag ska bara sätta kameran. För jag tänkte att jag kan sortera lite med pusslet samtidigt. Och bör man gå den vägen? Alltså, som klasser, absolut. Nu så har jag kommit till villan igen. Pappa lämnade typ av mig och pepparkakshusen nu. Men ja, klockan är mycket, vi har flätat mitt hår, tagit på pyjamas och ja, nu ska jag faktiskt i säng för att ja, imorgon är det fredag och då är det ju att jobba, så att nu ska jag i säng. Men jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här vloggen, så klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv, hejdå!